Det känns lite ofattbart att jag spelar debutanten som är med i finalen. Jag har kommit musik nu i mer än 10 år och att tack vare mitt slit har tagit mig till den största publiken i min karriär hittills. Sveriges största arena. Jag vet inte hur många miljoner tittare så länge man kämpat och kommit detta liksom att jag tagit den hit. Det tar inte vi. Det betyder mycket just nu. Nu när jag tar mina steg ut på scenen på Friends Arena så är jag filmen som heter att vara här. Att få stå på den här scenen är en så fantastisk känsla. Sen den här möjligheten är liksom få förunnat, det händer inte många gånger i livet. Så jag är bara så otroligt taggad på att leverera och uppträda och köra för att jag ska njuta av varenda sekund. Yes.